Ja, vi säger ju såklart stort grattis till Norge, Linnea. Vad går spelarna igenom där nere på planen? Ja, norskorna är ju oerhört klara. Och det är ju väl inte så många av dem som det brukar vara som har vunnit EM-guld förut. Men ni är värda ett grattis också. Hur var det för dig att sitta vid sidan i det där sanslösa dramat mot Montenegro? I första halvlek så då var det som en dimma. Då var jag bara så himla sur. Och i andra halvlek så var jag så nervös att... Det var helt sjukt, men tjejerna gjorde ett enormt jobb, så det var bara att vara med på festen efteråt. Det var fantastiskt. Jag såg att du tittade väldigt långt efter domaren efteråt. Vad tänkte du direkt när du fick gå av? Att de kanske ska kolla en extra gång nästa gång innan de visar ut röstkort i den situationen. Det är ingenting vi ska lägga fokus på nu. Vill du berätta hur, vad är planen nu ikväll? Nej, nu ska vi upp på någon slags podie, för vi är ju kommit trea. Och sen efteråt så är det bara fest ikväll. Kommer det bli stökigt? Stökigt vet jag inte, men det, blir nog en, det ska bli en bra fest i alla fall. Ja, men ha det så kul i alla fall. Så tack.